ni har ju sett att det har vi avslöjat offentligt. Ja, så har ni det. Ja, så var det en sån tidningsartikel. Ja, precis. Ja, så vi har börjat med att ha tre stycken mandelmördingsbottnar. Mandelmördingsbottnar. Det är lite finare här, sen är det bakat på smör också, så det är mycket bra. Ja, och det är lite frukt. Sen har vi, sen, det här är ju slutklämmen nästan kan jag säga. Sen har vi då lite jordgubbssylt i. Med hela jordgubben. Och emellan så har vi en gräddkräm med jordgubbssmak. Med jordgubbar i. Det är en jordgubbssort det här då? Ja, det är ju... Det här ska stilla nu kanske. Det här ska stilla nu. Hinner ni med att tillfredsställa efterfrågan? Ja, det blev väldigt fin respons på det här, så det var faktiskt lite svårt här redan i dagen efter vi hade haft vår pressinformation. Det är ju då fem stycken bagerier här i stan som gör den här. Så ni får göra lite undantag från 8-timmarsdagen? Ja, det kan man få göra ganska ofta inom det här yrket. Det hade snöat under natten och vi i Tranås hade två nyårsrevyer att titta på. En under ledning av Kalle Gismark i Hålevedsskolan. Men vi ska besöka idrottshuset och där basade herrar Dahlstrand och Fransén. Ja, jag står här på trappan till idrottshuset i Tranås och det förefaller vara en alldeles vanlig dag. Och det är det naturligtvis på sätt och vis. Men det är också en alldeles speciell dag. Det är dagen före nyårsaftonen 1993. Och imorgon så går Tranås kommun in i 1994, precis som alla andra kommuner gör i det här landet. Men vad som skiljer Tranås från andra kommuner är att staden då fyller 75 år. Och det ska celebreras. Bland annat här inne i det här idrottshuset. Ja, här står jag med två till synes mycket vanliga ungdomar. Så är dock icke fallet. De är tämligen ovanliga. Jag har Johanna Westman. Jag har Rickard Karlsson. Två Tranås-ungdomar som har skapat sig stora rubriker i tämligen unga åldrar. Rickard, vill jag minnas, var knappt en tvärhand hög när han gjorde sin symfoniska debut. Komponerade du inte ett helt verk med symfoniska detaljer? Jo, jag gjorde faktiskt fem symfonier, enligt mig själv. Ja. Gjorde jag fem symfonier och en massa stråkkvartetter och annan skit. Men jag tror, i efterskenet och när man lyssnar på det nu, så tror jag aldrig att jag skulle ha slagit på trumman riktigt lika stort. Nu. Hur gammal var du då? Ja, 10, 11, 12, det var då. Mm. Den brådmogna åldern, ja, just för då jag gjorde de där. Men den åldern är inte så där förfärligt avlägsen, för Rickard har nu hunnit bli... 16. 16, ja. Nej, 29. 29 år, ja. Ja. Och som jag sa förut har skapat sig stora rubriker och är en av Sveriges stora underhållare idag. Johanna Westman kom så att säga rakt in i de svenska
vardagsrummen, direkt från gatan nästan. Det var ingen som kände till dig. Nej, det var det inte. Nej. Jag har hållit på ganska mycket med teater i och för sig. Ja, det har du gjort, men inte så att den har varit tillgänglig för den stora tittarmassan i tv. Nej. Hur är det nu då? Nu är du Poppy Pop Johanna med hela svenska folket. Ja, nu har jag hållit på med det i 2 år, fast det är slut i och för sig nu. Ja. Ja. Så att nästa projekt jag ska göra i tv är Grammysgalan som jag ska vara programvärd för. Ja, det är i februari. Ja. Annars så vet jag inte än klart vad jag kommer. Har den här uppmärksamheten förändrat dig? Inte mig så mycket, men alla andra tycker jag. Alltså, får man inte större självsäkerhet när man står på tiljorna, när man tittar in i tv-kamerorna och känner att man behärskar sina ämnen? Jag vet inte. Sin sång, sitt tal. Kanske tvärtom också, ja, tror jag faktiskt. Jag tycker jag blir mer och mer osäker. Första gången kanske det är så. Mm. För då blir det en sån kick av att liksom, jaha, alla tittar på mig och det måste ju vara något speciellt. Men det håller i sig kanske 3 gånger så blir man bara mer nervös. Mm. Det är ju fler som tittar, det är andra krav som ställs och sånt där. Jag vet inte, jag tycker det bara blir värre. Mm. Tror man ställer större krav på sig själv också? Ja. Men den här nervositeten du talar om, den infinner sig bara innan föreställningen börjar. Det är som nervös. En liten drink att förbereda sig för kvällen. Nervös är jag aldrig på scen längre. Nej. Men du är det innan. Ja. Mm. Och det ska man vara kanske. Och det har bara blivit värre. Ja, faktiskt. Skönt att höra. Det kommer mer. I början var jag inte nervös alls. Då tyckte jag liksom, det här var ju så självklart. Mm. Jag är ju så bra. Och så går man in och nu plötsligt, nej. Mm. Vad sägs nu om Tranås 75 år och det som ska ske här inne? Vi ska inte säga så mycket. Ni ska inte säga så mycket, nej. Nej, det ska ju vara en vits med att de som faktiskt har köpt sina biljetter hit, det är här de ska gå och se det. Ja, just det. Men om vi nu lovar att inte spela upp det här före nyårsafton. Ska det bli roligt att uppträda på hemmaplan? Ja. Ja, det är roligt. Jättekul. Mer nervöst men faktiskt, det är mer tycker nervöst, jag. Ja. Ja, det är det. Där har du ju också den här lite roliga grejen att folk som man har växt upp med, så här, de är inte imponerade på det viset. På inte. Samma sätt. Nej, just det. Men jag tror de gläds här inne över att ni har nått så fina framgångar. Och det tycker jag vi slutar med, att önska de här ungdomarna lycka till även i framtiden. Som ni ser, ärade tittare, så kommer Tranås att fira 75 år. Här har vi det blått på vitt. Och en av bestyrarna är Jan Fransén. Fransén med S. Med S. Med S, ja. En mycket duktig man. Han har sitt finger med i nästan allt som händer i den här stan när det handlar om nöjen, underhållning och så vidare. Vad är egentligen din uppgift här? Ja, men uppgift är att tillsammans med Johanna Westman lotsa igenom det här 18 nummer långa programmet. Vara programvärd helt enkelt. Ja, odjuret och skönheten ska vi föreställa, tycker jag. Jaha, då är det onödigt att fråga vem som är odjuret. Helt överflödigt. Ja, det kan vi säga. Den här orkestern som spelar nu, är det någonting att lyssna på? Ja, det är nog det vassaste vi har haft i de här trakterna. Där har ju Anders Gustafsson handplockat de duktigaste musikerna i trakten och även från Stockholm. Så att det är ett 18-mannaband som nu verkligen låter dem. Det var några flickor som dansade lite på scenen här. Vad är det för några? Det är dansgruppen Magnifique och där finns också i vissa av numren Pernilla Dahlstrand med och förstärker. Jaha. Får man se dig och Johanna Westman i ett dansnummer också? Det slipper man faktiskt. Det slipper, Det är faktiskt ett seriöst program det här. Jag förstår det. We'll be right back.
En av de musiker, en förträfflig trumpetare som deltar i Anders Gustafssons 18-mannaband är Göran Larsson. Smått legendarisk trumpetsolist i våra bygder och även annorstädes. Hur känns det att spela i ett sånt här band? Ja, det här är ju fantastiskt kul att få vara med. Det är ju, har ju aldrig förekommit tidigare i någon uppsättning av band i Tranås, ett sånt här band som vi har här idag alltså. Det är ju toppmusiker och mycket noggrant repeterat. Mm. Så att här har man fullt att hänga med, vet du. Det säger du. Jajamän, som musiker så är man medveten om hur fint det låter också. Ja, det är väl kanske lite svårt att höra. Vi har ju medhörning så vi kan höra lite av det. Men det är en annan sak att höra det från publikhåll så att säga. Ja, just det. Men, 18 musiker i ett band, är det en lagom styrka? Ja, det är ett sånt här ordinärt storband. Det är det, med allt vad som ska förekomma där. Normal besättning. Om man jämför med storbanden i Sverige överhuvudtaget, det här platsar nästan var som helst. Ja, det gör det. Det gör det, det gör det, absolut. Kommer det att leva vidare även efter det här? Tyvärr är det nog bara tillfälligt det här. Det beror på om det kan bli några liknande evenemang i fortsättningen så kanske man drar ihop det här. Men det är en stor satsning där. Vi nämnde tidigare att man exempelvis varje nyårsafton skulle kunna samlas här i Tranås till en liknande konsert. Det vore en sak. Mm. Det vore tänkbart. Det vore roligt. Ja, just det. Det vore något att jobba på. Du har själv spelat trumpet i många, många år. Ja, jag kan säga det Hans, att det blir faktiskt nu i början på nästa år 40 år. Jag firar faktiskt ett eget jubileum 40 år som musiker. Ja. Och det här klädsamma skägget som ramar in de här läpparna, alltså där har det blåst väldigt många toner. Ja, det har blåst många toner där. Icke vilsna. Ja, det vet jag inte. Det har varit det också. Det har varit på många olika tillställningar, på fester och så vidare. Men det har varit i alla möjliga sammanhang. Men du spelar inte bara vackert, du bidrar också till att göra musiken rolig. Jag tänker bland annat på när du gnäggar som en häst, eller är det en åsna? Det diskuteras. Nej, det är häst. Det är häst, ja, det ska vara häst. Ja, just det. Jan Fransén vill ju ha det till ren, men det är, ren, ja, de kan inte gnägga, det går inte. Men häst ska det vara. Ja. Rent av kan man säga att Fransén är en åsna då, om man inte begriper att det är en häst. Ja, han måste kunna lära skilja på. Ja, absolut. Det måste han kunna skilja på. Ja. Ja. Vi önskar dig många lyckliga musikår framöver. Tack så mycket. 40 år till. 40 år till, ja. Tack så mycket. Ja, jag sitter här faktiskt och har en mycket svår uppgift framför mig. Jag ska intervjua det vackraste som finns, åtminstone i Sverige, och jag skulle tro i hela världen. Det var väldigt... Ja. Johanna, fröken Sverige 1993. Äntligen har du landat i Tranås. Jajamän, det har jag sett fram emot. Efter. Jag har varit här förut faktiskt. Det. Mm. Ja. Och det är en väldigt mysig stad. För, det är ju fascinerande nu när man har riktigt satt sig in i det. Va? För att det har ju väldigt mycket. Tranås har ju precis allting. Det täcker ju många områden. Hör ni? Här i Tranås har vi allting. Så var är de den här staden? Ja. Välkomna hit i natten, alla Tranåsbor. Vi kommer nu att... avsluta året med ett rejält firande av Tranås kommun och starta jubileumsåret. Det vi börjar med nu, det är Bengt Karlsson som ska sjunga en alldeles nyskriven visa till Tranås. Därefter säger Hans Rosén några ord. Sen lyssnar vi på kyrkklockorna, släpper de som har ballonger, släpper dem, och sen efter klockringningens slut så brakar fyrverkeriet lös. Välkomna hit, och jag lämnar över till Bernt och Lasse Sandberg som ackompanjerar. Varsågoda. Mellan blånande skogsklädda åsar, här du ligger vår skimrande stad, och i blänkande svart under speglar nu ditt stadshus sin stolta fasad. Du har tjusat vårt sinne så länge, ja, en mansålder redan du når.
35 år sedan Köping du hette. Och just stadsrättigheterna fått. På din storgata flanörernas skara. Man ser vandra i sol, regn och snö. Hette vikar en pärla för alla. In vid sommen Sveriges vackraste sjö. Kuranstalten betytt väldigt mycket. För piraten en herrgården blev. Fantasifågeln är nu ditt smycke. Om guldfågeln diktarna skrev. Långa raden av konstnärers skara. Som berättar om allt vad som sker. Här gått lilla Artur, Ekvall och Valdo. Vid stationen nu Herman Norman vi ser. Här finns blåsare, stråkar och körer. En musikstad du är utav rang. Med kogin och med hyland har många genom orden gett staden en klang. Idrottsstad både du är och har varit. Bandyns högsta division spelas här. Stigas namn över världen har farit. Där även Ove Fundin välkända. Och trots att SJ på tågstopp nu sparar. Och många pälshus fått stänga sin dörr. Älskar vi att i Tranås få vara. Och bevara vårt arv ifrån förr. Nu vi alla som lever och verkar här i denna förtrollande trakt. Vill och Tranås din framtid förvalta. Göra allt vad som står i vår makt. Vackra stad med din slingrande svarto. Dina åsar och glittrande vin. Dig vi älskar, vi undrar och hyllar. Du är staden för oss helt unik. Ja, män och kvinnor har format den kommun som vi celebrerar idag. Och precis som för 75 år sedan tycker jag att dagens firande präglas av glädje och feststämning. Vi tror också på framtiden, eftersom framtiden är den tid vi ska tillbringa resten av våra liv i. Vi tror så starkt på framtiden att vi har gett Tranås epitetet framtidskommunen. 75 år kan man tycka både är en lång och en kort tid. För en människa är 75 år en lång tid. Och när någon uppnår denna ålder så brukar släkt och vänner samlas för att fira detta. Det gör man för att visa jubilaren sin respekt. Men mest för att visa att man tycker om och älskar personen i fråga. För en stad är måhända 75 år en kort tid. Men ändå har så många samlats här på torget idag för att fira Tranås. Och detta måste ju betyda att vi tycker om och älskar den stad som vi bor i. Och att vi vill komma hit för att visa den vår aktning och vår respekt. Det finns många städer som är äldre än Tranås. Att vara gammal är kanske bra, men att kännas evigt ung är bättre. Och så känns Tranås för mig. Med sina vackra omgivningar, sin kombination av småstadsidyll och idrott och industristad. Med sina goda möjligheter till utbildning och friluftsliv. Med sitt rika kulturella och andliga liv.
Med sin framtidstro är staden Tranås för mig och för dig och för våra barn och barnbarn. Det är därför vi idag har samlats för att bringa vår hyllning till Tranås, den 75 år unga staden. Låt oss därför om en stund lyssna till Tranås kyrkklockor som ringer in jubileumsåret 1994. Och låt oss hoppas att det för vår stad och för oss alla blir ett gott och lyckosamt år. Tack ska ni ha. Vi har någon minut till tolvslaget och därför föreslår jag att ni som har fått de här ballongerna med vykort på där det står vad vi ska göra under jubileumsåret. Ni kan ju börja släppa upp dem nu och så ska de segla till våra grannkommuner och tala om vad som händer i Tranås 1994. Ja, kära Tranåsbor, det är så många som har samlats här och vi har det så trevligt och muntert så vi hör tyvärr inte Tranås kyrkklockor. Så därför gör vi så här att jag utbringar ett fyrfaldigt leve för Tranås kommun och för nyåret 1994. Det leve! Hurra! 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 Och nu kan ni snart börja vända era blickar ner mot stadshuset så ska vi... Thank you.